Det är ändå. Nu ska han väl ha den. Jag vet inte vad de säger om det där egentligen. Man kan få en bra vev på. Oj, oj, oj. Det är inte ofta man ser såna djur. Vad här då? Nu kommer kompisen. Nu blev de, nu kom det lite flera. Ha ha ha.